Hej och välkomna till dagens ökt. Mitt namn är Alexander Hallafors. Jag kommer vara er tränare idag. Med mig idag har jag Remet som kommer vara min assistent och tänkte säga försökskanin. Dagens ökt kommer fokusera på teknik. Det innebär att vi kommer gå igenom teknik och utförande på övningar som knäböj, hip thrust, bulgarsk splitknäböj och ett rumänskt marklyft. Här. Så. Vi kommer starta direkt. Vi går på ett knäböj. Det vi vill starta med, det är stångens placering. Som remet kommer under stången. Så. Där. Så har vi någonting som heter high bar. När vi har stången ganska högt upp ovanpå trapsmuskeln som vi ser här. Och vi har low bar när vi lägger stången lite grann nedanför. Vi kommer gå igenom high bar idag, vi kommer jobba med det. Bredden på händerna håller vi så tätt vi kan in till skulderna. Så tätt som vi kan, det, mobiliteten, eller det som mobiliteten tillåter. Är vi bredare ut med händerna, om vi kommer ut med händerna, så kan det ibland vara lite svårt att hitta stabiliteten och det är svårt att få lite spänning i ryggen. Det är därför vi vill hålla händerna inåt. Jättefint. Kanonbra. Kan lyfta av, så rackar av och kommer ett steg tillbaka. Vi börjar nerifrån. Vi vill ha en bredd på fötterna som är ungefär skulderbredd. Så om vi tittar rätt bra så står remet väldigt fint här. Att skuldran ligger i linje med hennes fot där. Vi har en liten utåtrotation eller eversion på fötterna på cirka 15 grader. Hur mycket inåt och utåt man står på fötterna är helt beroende på hur mycket mobilitet man har och hur höfter är formade från starten. Så att det kan vara helt individuellt. Så just när det kommer till det så är inte det ett facit. Så. Om du har lust att vrida dig med sidan ut så kommer du faktiskt jobba lite grann sådär. Hoppas det är okej. Så. Ett knäböj sen går ut på att vi kommer ner och sätter oss. Jättefint. Där vi har vändning längst ner och kommer upp. Här. Kanonbra. Där har vi då knäböjet. Det jag vill att du ska tänka på är att vi startar från backen. Foten vill vi ha hälen i, stortån i. Så under tiden att vi har stortån i, hälen i, så vill vi tänka på att vi nästan vrider ner foten i golvet. Vi kan också tänka att golvet vi har framför oss här, vi vill nästan splitta på det med båda fötterna. Så vi drar fötterna utifrån varandra. Knäna vill vi ska följa linjerna med fötterna. Så att när vi ser att det är ungefär 15 grader ut i höger så vill vi ha ungefär samma linje med knäna. Så att vi låter dem inte tippa inåt men vill inte överdriva att de går utåt. Vi kan starta där. Bara kom ner och sätter där. Så. Ser vi att knäna ligger i linje med fötterna så vi kommer upp. Svårt att se nu när hon har skor på sig. Men det som syns här för mig är att hon vrider ner foten i backen precis som vi vill ha. När vi sen kommer upp en liten bit så kan vi tänka på midjan. Eller bålen, kåren, vad vi nu vill kalla den. Det vi vill göra när vi lyfter ett knäböj är att vi flyttar mycket vikt. Vi vill vara stabila, alltså rigida i kroppen. Någonting som är extremt viktigt då är att vi håller en spänning i hela kärnan. Så att vi inte lägger massa rörelseenergi på att jobba fram och tillbaka. Det innebär att när vi står högst upp tar vi en djup pust in. Luften sätter vi i magen. Vi stramar magen så hårt vi kan. Så att vi får en mer neutral rygg istället för en mer neutral rygg. Håller den spänningen här, jättefint. Samtidigt som vi nu sätter oss ner håller vi spänningen hela tiden. Kommer upp. Jättefint. Jag vill göra samma sak men jag vill ha ännu mer fokus på att strama. Yes, kommer ner. Stramar. Kommer upp. Jättefint. Kan jag ta en sista där? Underbart att slappna. Någonting som är vanligt att se är att man står och svajar väldigt mycket. Som du svajar mycket med ryggen. Och sen sätter du ner ditt knäböj. Där så får vi väldigt mycket beväg till pelvis. Om du går upp där och så går vi ner igen. Ser vi att den rör sig väldigt mycket runt korsryggen höfter. Där vill vi ha bort. Vi kommer upp. Anledningen till att vi vill ha bort det är därför att vi vill förflytta mycket vikt. Nu vill vi rigida. Vi är starkare i den positionen här än vad vi är i den positionen. För då lägger vi rörelseenergi
på att röra oss framåt tillbaka i sagittalplanet där. Så vi testar en gång till, spänner magen, in mycket luft, allting helt stilla, vi går ner lugnt och fint med kontroll, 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 kommer upp. Jättefint, Kronberg. Du kan hänga tillbaka som pass för det. Skruva upp och pusta lite grann. Så. När det kommer till knäböj, det som är viktigt efter att jag har placerat stången på ryggen och backat ut, det är att vi skruvar fast fötterna i golvet. Knäna följer med fötterna i linje. Det innebär att vi går inte ut för långt ut, vi går inte för långt in. Vi håller dem i linje med fötterna. Samtidigt så suger vi mycket luft in i magen. Spänner magen så att vi har en rak, rigid och stabil rygg när vi sätter oss ner och kommer upp. Härligt. Kronor. Där har vi knäböj. Nästa övelse som vi kommer gå igenom kommer vara ett bulgarsk splitknäböj. Den bakre foten ligger uppe på en bänk. Tillåter oss att använda sätet men också framsidan extremt mycket på främre benet. Så en fantastisk övning. Vad vi kallar då en basövelse. Du kan visa den utan stång. Så vi bara kommer upp. Placerar ryggen mot bänken. Foten kommer upp. Yes. Sätter oss ner. Och reser oss upp. Jättefint. Kan ta en repetition till. Härligt. Och sen fri. Så. Några saker som jag har för att hålla oss till. Det är nummer ett. Hur högt upp det ska vara. Om du släpper ner benet. Sorry. Bara gå av och släpper ner benet. Så. Vänta jag. Då ser vi att om du går in till bänken så ser vi nu att den här ligger rätt upp i knähasen, vilket är väldigt högt, vilket är ett väldigt vanligt fel som folk gör. Om du kommer fram och så gör du samma sak igen. Yes. Så ligger den foten väldigt högt upp så att när hon går ner här så sätter det väldigt mycket sträck på bakre benet. Det blir alltså nästan bakre benet. Möjlighet att sträcka ut sig som blir den avgörande faktorn, inte hur stark hon är i bakbenet. Så att det vi kommer göra är att vi lägger till en viktskiva här. Den är 15 kilos bumper plate. Det innebär att om du ställer på den så har vi en höjd som är ungefär 6-7 cm under knähasen, vilket är en perfekt avstånd. Så att om du lägger bak foten. Jättebra. Du kan stå kvar. Kan komma upp. Behöver inte köra, vill inte. När det nu kommer till avståndet från bänken, hur långt fram vi ska stå, så vill vi tänka att hälen på främre foten är framför knät på bakre foten. Så att när foten ligger uppe på bänken så vill jag ha främre hälen precis framför knät på bakre benet. Vilket man ser ganska tydligt här. Hade du, om du hoppar lite längre bak, det blir lite svårt, men testa att hoppa bak med den foten. Yes. Så, lite ostabilt. Om man går ner här nu så blir det inte så mycket sträck här och det lägger ganska mycket belastning på bakre benet, men det är också svårt att faktiskt kunna ta i med främre för det sätter väldigt mycket krav på ankelmobilitet. Går vi för långt fram, kan hoppa ännu längre fram, lite tydligare, yes. Så blir det samma problem där som när foten är högt, att det blir väldigt mycket sträck på bakre benet och att där då blir den begränsande faktorn snarare starkare. Jag vill att du ska placera vänster fot så att hälen är precis framför höger knä. Perfekt där. Ser vi linjen här? Nu vill jag att du kommer ner. Gör det långsamt. Samtidigt som du går framåt så vill jag att du skjuter knät framöver och höften lite framöver. Jättefint. Det gör att belastningen kommer på främre foten, inte bakre. Det är det här benet vi vill jobba med. Yes, kommer upp. Det är samma sak igen. Tänk, skjut höften framåt, skjut knät framåt. Jättefint. Kommer upp. Kronberg, kan du byta ben? Det är samma sak här. Ska visa en grej. Står väldigt bra. Kommer ner. Så fram med höften, fram med knät. Jättefint. Sitt kvar där. Här sitter en fin djup vinkel med högerbenet. Hade vi gått för långt bak med höften, med sjukt knät baköver, så blir det ingen spänning i framsidan. Det är väldigt mycket på baksidan och det blir väldigt ostabilt att komma upp därifrån. Yes. Kan testa samma sak och så sätter du lite bakåt istället. Så knät är kvar. Där, jättefint. Och kom upp. Lägger mycket belastning på bakre benet. Gör det ostabilt på främre. Och tar nästan bort hela aktiveringen på framsida lår. Det som vi vill ha. Vi testar en gång med ett perfekt knäböj. Det innebär att bänken ligger 5-6 cm under knähasen. Bak i knät ligger i linje
med hälen på främre foten. Vi kommer ner samtidigt som vi skjuter höger knä framöver. Där hela foten i backen. Kroppen är vertikal. Vi kommer upp. Jättefint. Kan jag få tre sådana till? Jättefint. Underbart. Ta en sista. Knumbra. Och slappna. Härligt. Kan vi göra samma sak men vi lägger på lite vikt. Bara för att vi ska se det. Så vi kommer under stången. Rackar av det precis som i knäböj. Hitta positionen på främre foten. Lyfter bak. Vänster fot på. Jättefint. Så att hälen ligger i linje. Eller precis framför knät. Upp med bröstet. Fram i knät. Kommer ner. Kommer upp. Jättefint. Vi har fem stycken. Två. Kan vi få höger knä ännu längre fram? Där. Gör att du kommer lite djupare. Tre. Fyra. Sista här nu. Och fem. Tack. Och fram. Lasta där. Härligt. Så viktigt att tänka på. Det är höjden till bänken. Att vi har bakre foten på någonting som är ungefär 5-6 cm under knähasen. Så att har vi bara någonting som är så pass högt som den här bänken så kan det vara lurt att stå på någonting. Om man inte hittar någonting som är läge. Främre foten. Hälen ligger framför knät på bakre foten. När det kommer upp i kroppen så gäller samma som i knäböj. Vi spänner, håller oss tajta, så vi är stabila när det kommer ner. Kommer upp. Härligt. Där har vi då tekniken till bulgarska splittknäböj. Bra. Fram med den. Gå vidare på strakmark. Eller ja, rumänska marken. Gör vi bara så här. Ja. Kan sänka ner som så du lyfter, eller tjej, du kan plocka den från golvet. Och kan du vända på dig. Kan du stå åt andra hållet. Yes. Perfekt. Så, nästa övelse vi kommer gå igenom är ett rumänskt marklyft. Eller ett halvt marklyft. Det innebär att vi kan plocka upp stången. Som faktiskt får visa åt mig. Jättefint. Vi gör om det där. Släpp ner den igen. Starta om från början. Yes. Greppa inte så. Greppa vanligt. Starta om från början. Kom tillbaka. Så. Så. Nu kommer vi gå igenom ett rum... Nu kommer vi gå igenom tekniken till ett rumänskt marklyft. Eller ett halvt marklyft som det också kallas. Så jag vill att Remet kan starta med att lyfta upp vikten. Stången ska vi starta ovanifrån. Här vill jag ha fötterna rätt under höfter. Det innebär att om vi tittar på höftlinjen här så vill du ha den rätt under där. Vi vill inte stå helt ihop. Vi vill inte stå för brett isär. Anledningen till det är för att vi vill att kraften ska komma rätt ner genom foten. Så. Tärna pekar framöver. Målet nu är att med en kontrollerad kropp komma neråt med stången. Hur långt ner vi kommer beror lite grann på beväglighet och hur mycket kontroll vi håller på att faktiskt kunna spänna upp i övelsen. Du kan få visa mig tre repetitioner här. Eller oss. Bara kommer ner. Kommer upp. En, jättebra. Två, vi tar en till. Tre, jättefint. Det vi ser här är att det blir en liten knäck i knät, vilket vi vill ha. Vi vill ha inte för mycket knäck i knä så att vi skapar ett knäböj. Så vi testar på att bara sätta ner där. Och så kommer vi ner med stången samtidigt som vi gör det. Jättefint. Och så kommer vi fram med knäna. Då belastar vi framsidorna lite grann. Och det blir ett knä i vägen sen när stången ska upp. Så att det här blir då ett knäböj så vi kommer upp. Jättefint. Vi vill inte vara helt översträckta på knäna heller. För det begränsar mobiliteten att komma ner. Utan vi vill ha en liten lätt knäck så vi kan tänka så, en lätt knäck i knäna. Men ändå att vi håller så att säga, benen ganska straka på plats. Så att det är höften som ska göra jobbet. Det är där vi ska jobba. Så vi testar igen. Fötterna står. Lite lätt knäck i knäna. Där. Yes. Kommer neråt. Stången går in till kroppen eller någon centimeter framför. Helt okej. Okay. Jag stannar i botten. Jättebra det. Så. Då ser vi då att mestparten av bevägelsen har tagits ut i höften. Det är inte så mycket bevägelse som har tagits ut i knät. Så att när mestparten av bevägelsen har tagits ut i höften så är det då basen, låret och rumpan vi jobbar med.
gästen kan komma upp. Kanon. Någonting man ser väldigt mycket. Det är att det kan bli väldigt mycket svaj i ryggen när man går ner. Så jag testar om du svajar väldigt mycket i ryggen. Ja, och går ner. Yes. Det kan skapa att vi lägger mycket stress upp i korsryggen snarare än bak på låren. Kommer upp. Jättefint. Det är också att vi här jobbar det sagittalt, alltså fram och tillbaka. Vi måste lägga energi, kraft för att hålla kroppen där. Så det vi ska göra här, det skapar stabilitet. Alltså göra dig rigid och hård så att du kan tåla mycket belastning. Så att jag vill att du tänker att du tar en djup pust in. Placerar luften långt in i magen och så spänner du magen så hårt du kan. Jättefint. Det är i sin tur då. Gör att ryggen blir lite mer neutral, blir lite mindre svaj. För att du håller den spänningen samtidigt som du går neråt. Det enda som ska beväga sig är höften. Yes, vi kommer neråt. Ser vi här att det är helt rätt i ryggen. Jättebra. Det tillåter oss att ge mer belastning på hamstring, på rumpa. Och att kunna ha mer vikt genom att vi håller oss mer stabilt. Jättefint. Kan jag få tre stycken till? Så vi har ryggen rak. Blicken har vi snett framför oss. För att inte överdriva spänningen i nacken. Så vi håller den där. Yes. Tänk skapa dubbelhaker. Blicken ner, kommer upp. Slappna. Tack så mycket. Härligt, där har vi den. Vad har vi kvar då? Hypprest. Yes. Kan man bara. Oj, oj. Sätter den här emot. Jag tror kanske du behöver ha 8-5 kilo. Nej, sätter 10 kilo bara. Nej. Oj, vad händer med det? Så, då har vi sista nu. Ja, fötter, höfter, ja, man ser det bra där. Och så har vi snett framifrån där. Perfekt. Ska vi köra. Så, fjärde och sista övelsen vi kommer gå igenom nu. Det kommer vara en hip thrust. Så ett höftlyft, så vi kommer gå igenom tekniken idag. Använder bänk, stång. Du startar med att remmet sätter sig ner på golvet. Jättefint. Rulla stången upp till höften. Där man också kan ha, när vikten börjar bli tyngre, är att ha en pute mellan stång och höft. Jättefint. Flytta fötterna in till rumpan så mycket som möjligt. Starta med att vi bara skjuter upp stången i taket. Klättra lite uppåt. Så, och stanna till det. Här. Så. Placering uppe på bänken. Vi vill ha skulderbladen uppe på bänken hela tiden. Vi behöver inte ha övre delen av ryggen utan räcker med uppe på skulderbladen. Fötterna vill vi ha ungefär skulderbredd. Så om vi ser linjen från skulden så ligger den i foten. Vi vill ha tänkte, avståndet då från till bänken med fötterna. Det är så att när du kommer upp här, hela vägen upp, där, så kan vi ha 90 grader i knäna. Vi vill inte ha fötterna för nära bänken, inte för långt ifrån. Så sikta på 90 grader när vi är högst upp. Här. Kan komma ner igen, så vi testar lite grann. Så. Det vi kommer gå igenom nu lite grann, det är positioner, tekniker som vi vill ha när vi utför lyftet. Så då ska jag be dig komma upp en gång till. Ser vi här, skulderbladen på, pang, kommer upp hela vägen. Viktigt nu är att strama magen så att vi skapar en liten tilt i bäckenet här. Så stapar. Det kommer göra att vi kommer kunna låsa ut höften och använda rumpan. Så vi undviker att svaja. Så beväg som vi vill ha vill inte gå igenom höften där. Eller bäckenet korsryggen. Utan vi låser den för att rumpan ska göra. Så du kan visa mig 3 repetitioner här. Kom ner. Kom upp. Yes, strama magen. Vi ser att hela kroppen följer med ner.
kommer upp. Känslan att komma upp när bara jobbar ner med höfterna. Det innebär så att vi släpper inte bara ner rörelsen genom korsryggen. Och sen lyfter upp den där. Utan vi stramar magen, släpper ner hela kroppen. Det innebär att det är höften som jobbar. Kom upp, vi kan fortsätta jobba på bra. Ser att skulderna släpper från bänken när vi kommer ner här, vilket är helt okej. Om de ligger emot, det är samma sak. Bevägelsen kommer genom magen, korsryggen. Jag sätter ner tempo lite grann tungt. Kommer upp. Det vi också vill fokusera på samtidigt som vi håller stramheten där. Det är dubbelhakor, så vi kan tänka att blicken vill vi ha rätt bort. Yes. Pusta lite grann. Kommer upp igen. Så jag har pratat om fötter. Tänk på att strama magen hela tiden. Så tilta bäckenet. Vi kommer ner. Yes. Blicken rätt fram. Håller den kvar på samma plats. Kommer upp. Yes. Kommer ner. Den har hela kroppen ner. Kommer upp. Viktigt nu att du stramar magen. Du inte bara sätter ner rumpan utan hela kroppen ska ner. Kommer upp. Där. Blicken framåt. Ge mig två sista. Jättefint. En sista. Paus. Jättefint. Och slappna. Kanon bra. Det är vi i press.